na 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 Yes, Queen. Welcome back to my challenge, y'all. Idag är den 17 december, but it's also the 3rd advent, så vi ska fortsätta med Lasse Maja, bitches. Om du har en tv-kod, gå till kameran. Ja, Lasse, you need to... Eller, om du vill, så kan du leka med något här. Ja, Maja, you need to chill, because I'm speaking. Okay. So we're gonna continue on with our mysterium. So, yeah, let's just jump right in, shall we? Yes, Queen. Vi fick höra att ni hade ringt. Har det hänt något? Alla ljus har försvunnit. Inte sant? Hur kunde du veta det? Because we psychic like that, bitch. Alla stearin och vaxljus i hela stan verkar vara spårlöst försvunna. På tal om ljus förresten så glömde jag ju en sak i början av avsnittet. Because it's den tredje advent today. We're gonna tend up det tredje ljuset. We're gonna tend up the ljus. Nu brinner det tredje ljuset i our ljusstaken. I'm so excited because tredje advent så snart om julafton. Vilken slags ond skurk saboterar Lucia? Det är säkert Lena Dopping. That shade though, that shade. They're throwing shade. Okay, so what you have to say about this alcohol though? Mina glögg. Då ska ni gå till julmarknaden på Stortorget. Du stubbe säljer glögg där. Oh my god, that bitch, fru stubbe. I bet she's the skurk in this drama. She's hiding. She's hiding from the cops because she's such a bitch. Vi tror vi har honom. Han är inne i tältet. Jaha, då ska jag allt haffa honom. Oh my god, polismästaren ska haffa honom. Oh my god, are they going on a date or something? That's so cute. That's so cute. I ship it. I so ship it. Han var supersnabb på de där skidorna. Is policeman spilling the tea about his sex life? Because I literally do not want to know. Min bil, polismästaren. Den har blivit stulen. Okay, so we're gonna undersöka the brottsplats. Okay, so this bitch is highly mistaken. So we're gonna foota his genitals. For some reason, this game is like so inappropriate in so many levels. I do not even know. Det är säkert de här handskarna som har lämnat avtryck överallt. Det måste vara Inges. Yeah, that Inge is going down. He's getting arrested now. Nu blir det finkan och samhällstjänst för er två. Yeah, bye bitches. Bye. Off to the death penalty. Yes, queen. Alla böckerna är stulna. No, bitch. There are a lot of books. Hon menar att de gamla medeltida böckerna har blivit stulna. Hur kan du vara så lugn och bara sitta där? Yeah, because she stole them. She is highly mistaken. She is going to the death penalty now. Det tjänar väl inget till att hetsa upp sig så över ett par gamla böcker. Yes, bitch, you are going to die. Hades. White Jays, white Porsche. Jonas, hur gick det med glaset? Fick du ordning på det sen? Oh my god, this bitch is so skum. I do not approve of her. I do not approve of her. Stav, vi har hittat en glasskärare som vi tror att du använde för att skära upp glaset i skåpet medan ingen tittade. Okej, jag ger mig. Hashtag avslöjad, hashtag death penalty. Jag kräver att ni tar fast legisterna. Jag vill inte höra på era ursäkter. Vad händer? Jo, det ska jag tala om för er, era små legister. No. Stop calling me words, okay? We're not gonna calling each other words because then I can call you worse things and we're not gonna go there. We're not gonna go there, pale ass bitch, okay? Yeah. So we're gonna go to a hemliga databas and we're gonna compare her fingeravtryck with a fingeravtryck on the thermostat. It's a match and this bitch is clearly the gärningsman and she's going to be executed in any second now. Ja, det var det. Och nu blir jag tyvärr tvungen att sätta dig i finkan. Så i lagens namn... Stopp! Det är okej, polismästaren. Du kan släppa henne. Va? No! She needs to be inspärrad. Hon har frysit hela ishallen till is. Hon måste ha orsakat extrema ekonomiska förluster för simhallen. Det här går inte för sig. You need to be sentenced to death right now, bitch. Att det rör sig om en skicklig förfalskning. Jag skulle vilja att ni tar reda på vem som gjort förfalskningen. Vem köpte ni tavlan av? Ernst. Så det är alltså Ernst.
som är skurken. Ingen mer sommar med Ernst, ingen mer julafton med Ernst eller vad fan programmen heter, because this bitch is going to be inspärrad. Ja, men hörni, det ser ju ut som färgen jag målade om i köket hemma nyligen. Det fick bli glada färger eftersom det har positiv verkan på hundarnas psyke. Fast lila är ingen glad färg. Grön är en färg som ger lugn. I mean, you can't even your colors, bitch. Do you even color? Jag vill ha tillbaka min miljon, Ernst. Ja, ja. Tack. Yeah, you can just steal money from hardworking women like that. I do not approve that level of sexism. Ni har min son förtjänat ytterligare ett diplom. Yes, give me that diplom, bitch. Men ja, det var allt för det här avsnittet, så stay tuned för nästa, eller den sista LasseMaja-videon som jag kommer göra, som där vi tar oss igenom hela spelet, kommer komma den 23 december. Eftersom att på julafton, när det faktiskt är den fjärde advent, så kommer det en helt annan video that you really should stay tuned for, because it's lit. Men ja, for now, enjoy your tredje advent. It's amazing. Själv är jag på Ullared idag, and it's so amazing to be at Ullared, because, you know, Ullared. Men ja, for now, girl, bye!